God morgon! God morgon. God morgon måndag. Det är därför jag låter så här. Ja, jag är ju skitförbannad. Jag hoppas att ni förstår det. För alltså, kameran har gått sönder. Jag skyller allt på Nicole eftersom du var den senaste som höll i den här kameran. Fan. Okej, varmt välkomna tillbaka. Ska ni vara till en helt ny video. Som jag sa där i introt så är det måndag. Och jag ska på event. Moa Mattsson har släppt en skokollektion. Och har därför ett event på Mälarpaviljongen. Det vill säga på Kungsholmen. Så att jag och Hanna ska ta en promenad dit. Och jag ska testa i alla fall den här foundationen. Eller ja, vad det nu är. Ja, det är Glass Skin Foundation. Och jag ska testa den. Det var den jag fick på Swede-eventet förra veckan. Alltså helgen har varit helt jävla otrolig. Drömmenfestival vart alltså helt otroligt. Jag hade liksom inga förväntningar överhuvudtaget. Sen var ju vi världens så här drömgäng. Kvällen var helt otrolig. Jag hade så jävla roligt och jag bara vaknade upp på söndagen. Bakis faktiskt, lite halvbakis. Men verkligen så bara, jag stängde liksom hål. Jag brukar aldrig stänga klubbar. Men jag hade så trevligt. Träffade en kille. Men alltså, Och nu är det en ny vecka hörni. Ny vecka, nya möjligheter. Den här veckan är lite lugnare än förra veckan. Vilket känns skönt. Men den är fortfarande lite... Ni får hänga med på det som är kul att hänga med på helt enkelt. Och sen så har jag lite möten i veckan. Och på fredag har jag ett event med Kelly White. Som ska bli svinroligt. Så då blir det ju en liten utgång garanterat. Jag vet inte hur jag ska, kan ni kommentera? Jag vet ju att ni vill att jag lägger ut vloggar hela tiden. Men det går liksom inte. Och ni kollar faktiskt inte så mycket. Och framförallt nu när sommaren har börjat så är det liksom så här. Jag märker att det är färre och färre som kollar. Video med stormare till exempel. Alltså den har ju inte alls fått så många views som jag trodde den skulle få. Men nu ska vi inte prata mer om det hörni. Jag måste snabba på mig här, för nu ska jag möta upp Hanna snart och sen kör vi event helt enkelt. Inte. Jag har köpt, alltså jag har lagt så sjukt mycket pengar på kameror, alltså det är ett skämt. Alltså han är mitt sociala batteri. Jag kände det redan när jag och Hanna, eller när vi tog promenaden till eventet. Jag bara, när jag kom fram, jag bara, mitt sociala batteri är slut igen. Alltså, jag bara dog. Och det gör mig jätteledsen det här med kameran. God morgon hörni, alltså gumman var ju uppe 07.30, eller inte, jag var uppe 06.30 för att vara på Drottninggatan 07.30
och tränar på bootcampet med RS Sport. Nu har jag varit hemma, duschat, tagit 2 jobbsamtal och nu så ska jag på ett möte. Så först ska vi till en location där jag eventuellt ska hålla ett event, kolla in det, och sen så ska vi köra en jobblunch med tjejerna på Depend på Tures. Fick jag till det? Funkar det nu eller? Alltså, jag skulle ta upp er och liksom vara svinförbannad och bara jag får damp på den här, men var det bara en inställning? Nej, jag vet inte fan. Jag har i alla fall fått hem ett bud från Nordic Deal. And I thought we were gonna open it up together. Så vi ska se. What's in it? Alltså hörni, jag vill ju bara liksom ställa in hela den här dagen. Eller jag överdriver så mycket. Men liksom mitt sociala batteri är verkligen helt kabuff. Helt slut. Alltså måndag och tisdagar, jag vet ju att jag är så här då. Så jag skulle liksom egentligen inte ens boka in möten och grejer. Men alltså nu har jag haft ett möte. Jag har suttit i massa telefonsamtal hela dagen. Alltså måste jag prata om hur mycket jag jobbar? Ni vet det nu, förlåt. Men jag är helt slut. Och så har jag ett event ikväll som Jessica Wahlgren har bjudit in till. Och fan vad god den här är. Och eftersom jag själv hatar mest av allt när folk ställer in i sista stund. Det var likadant liksom drömmen i lördags. Och så bara samma dag bara, jag kan inte komma. Och det är så här, jag fattar. Och jag önskar ju att jag var bättre på att bara stå på mig. Bara, men jag är ledsen om jag är besviken, men jag kan inte, jag är helt slutkörd. Men jag tänker för mycket på hur jag själv tycker det är när folk ställer in, och därför gör jag det inte. Och Jessica skrev igår och påminde om eventet, så att hade jag velat avboka så skulle jag ha gjort det igår. Så jag ska möta upp Margot om en timme. Och sen går vi dit tillsammans. Det är 3-rätters middag och grejer. Jessica har släppt ett nytt, eller ett eget sminkmärke om jag förstått det rätt. Så det är det vi ska dit för att liksom fira då. Malin, en skräddarsydd skönhetsrutin för dig och din hud. Baserat på din hudtyp och dina behov har vi noggrant valt ut en skönhetsrutin görs för dig. Vi älskar att utforska det. Åh, jävlar. Alltså, this is a massive bud. Ja, vad har vi här då? Vi har ett body serum. Body wash. Bean eye cream. Head and hair heal. Oh my god, var det inte den exakt den här jag fick från Lyko? Den här är faktiskt så jävla nice, jag har redan en. Men en sån här. Alltså otroligt. Så bra, tack snälla. Och det var Felicia som skickade det, så tack Felicia. Jag tror att jag är redo, eller jag måste vara det för nu måste jag gå. And this is my outfit. Det är samma jeans jag hade idag på lunchen. Ja, så här får det bli. Klackar. Och sen tar jag den här väskan. Vi har gått runt här och minglat med er, men vi började den här dagen med en pressfrukost som började just med att Maria bara, men vi är skills combined. Och vi
Och så började du så här tåra sig. Nej. Ja, men det här blev ju jättekonstigt. Och många här känner ju Maria, men de som inte gör det, det här är en tuff tjej. Hon börjar inte gråta. Hon är supercool. Ja, ja, ja. Alltså, god morgon, vill jag få säga. Det är ju verkligen inte. Alltså, jag fucking dör. Jag var inne på apoteket och köpte Resorb, rondeller och, eller såna här bomullsrondeller och skavsårsplåster. Direkt, hon bara, är det ett maraton på G? Jag bara, nej, jag önskar. Jag bara, det är klackar och fest. Bra. Och ikväll så är det Kelly White fest. Och jag har hjälpt till att bjuda in lite. Det är inte mitt event nu heller. Men jag har hjälpt till att bjuda in lite. Så jag ska dit. Klockan 20.00. Innan det ska jag möta Linn Nordström. På ett nytt ställe som heter typ Pelago eller något. Som ligger på Söder. Jag har hört så mycket om det. Nu kommer jag hem till ett bud. Från Vass PR. Jag vet hur det är. Och jag ångrade mig typ i den sekunden när jag tackade ja på det här. Det är inte för att jag inte vill ha produkter. Det är bara för att jag har inte plats hemma. Och jag använder ju typ bara min Dyson. Men det här kändes lite nice. Jag har fått sån här värmespolar. Och jag har hört faktiskt att de ska vara de bästa på marknaden också. Skäms också. Jag har ju tagit in en klippare. Jag tog ju in en klippare. Allen, men han jobbar också lite inom tv precis som jag gör. Så han har ett tv-projekt nu så att han kunde inte klippa mina videos nu. Och då var jag såhär, jag måste hitta en ny. Och nu har jag hittat en som är jätteduktig. Jag skäms så mycket, därför då skickade han över, för det är ju så det funkar, då skickar man sig ett utkast. Han skickar över till mig, den är klar. Vad tycker du? Och sen kan jag vara så här, åh, klicka in den här bilden när jag säger det. Klipp bort det där, det är sen när jag säger det. Jag halvsov tidigare i veckan. Och säger, och kollar på videon. Och skriver typ, åh, kan du klippa in det där, varför hade du tagit bort det, datata. Sen bara kollade jag igen den igår när jag kom hem efter vår middag, jag var hemma typ 21. Innan jag somnade, jag bara, men jag kollar den en gång till. Den är toppen. Så förlåt. Förlåt. Alltså, jag är så trött på mig själv. Kommer ni ihåg att jag sa att jag åkte på en skattesmäll förra året. Och var ju därför väldigt noggrann nu i år. I och med att jag hade ju en enskild firma så var jag tvungen att ha koll på liksom allt. Så här, vad som var moms, vad som var skatt. Och pappa sa till mig hela tiden, för över allt det här på ett, alltså ett momskonto, det är liksom, det är inte dina pengar, de får inte du röra. Jo, men alltså den här gumman, hon gick och opererade tuttarna, och ni vet. Jag satt ju skiten när jag fick och skulle betala min skatt. Alltså det var så här, jag skulle betala 400 000 typ. Och nu sitter jag och bara, har jag betalt den där skatten? Nu ska jag börja fixa mig. Alltså jag hade egentligen ett möte klockan 15.00 som han ställde in. Och så nu ska vi försöka ta det istället innan jag ska till det här stället Pelago på Söder som är det nya trendiga stället. Jag är så taggad. Så vi ska ta en fördrink där och sen så ska vi in på Kelly-festen. Sen får vi se vad som händer. Black Coffee har en spelning som en hel del är sugen att gå på. Så vi får se hur det blir. Jag känner inte för en sån mega utgång liksom. Men vi får se hörni. Ni vet hur jag är. Jag ändrar mig snabbt. Det är väl att barbent, men eller alltså, jag vet, jag måste ju ha den här outfiten nu. Och jag vet inte om jag ska ha med eller utan skärp. Jag hade utan först. Men nu måste vi dra. Håret är fettigt som fan. Men kör vi. Eller du. Så den är inte sönder. Oh my god, jag måste bara uppdatera er. Jag sitter
och kissar uppenbarligen. Och så tog jag med mig kameran in, för jag bara, men nu måste jag, när jag har tid, sätt dig ner och kolla vad fan, varför den har varit knas. Jag löste det. Kameran är inte sönder, hörni. Jag har ju tänkt att jag måste köpa en ny kamera inför Fröken Snusk-inspelningen som är på tisdag. Men det behöver jag inte. Gud, nu blev jag glad! Oh. Det var bara en knapp. Men, har du trodde fortfarande att det var jag? Ja. Dust to dust. Länge sedan någonstans. De försöker göra något som bara vi kan. Du är pinsam, bara pinsam. God morgon lördag. Jag dricker Resorb. Nu hörni, nu ska ni få hänga med på något jävligt kul. Och det finns en risk att vissa av er kanske kommer ändra bild av mig nu när jag berättar det här. Men eller i somras så träffade jag och Chloe några britter som kom in på Hallwylska. Jag jobbade där då, och de kom in och de var så sexiga, så confident, och jag bara, oh my god, vilka är det där? Så kom de tillbaka i vintras, och då skrev Chloe till mig, ja, de kommer tillbaka, kan du lösa ett bord till dem på Ollis här och ta hand om dem? Och jag bara, men självklart. Sen kommer de in, alltså dricker inte så mycket och får in notan. Och då kommer servisen fram till mig och bara, Malin, alltså de vill splitta, alltså betala en och en. Jag bara, men nej, det händer ju inte. Och då hade de gjort det, och så hade de inte lagt någon dricks eller någonting. Då slog det mig att det här är ju liksom, de åker typ till Sverige för att få tjejer och så här, låtsas ha deg typ. Och sen så är de även här i helgen. Så Chloe säger till mig, kan du snälla ta en lunch för mig och dem? Och jag bara, men alltså jag tycker typ inte de är så jävla sköna. Så var de med ut igår, ena killen. Då bjuder vi först att de kommer in på Kellys fest, där det var allt gratis dryck, och det älskade ju dem. Och sen så gick vi till Aroy, sluta kvällen, notan kommer in. Då kastar den här killen notan på Chloe och tycker att hon ska betala. Jag bara, skämtar han eller? Men då har vi bokat in en lunch med dem idag. Så ni vet, jag vill inte ens med den lunchen. Det enda anledningen till varför jag drar hit är för att det är strålande sol. Strandbryggan är det solsäkraste stället i Stockholm liksom. Alltså hörni, jag har på mig något som jag inte vet om jag gillar. Det är ju lite vibe, samtidigt som jag är så här, all eyes on me, förstår ni? Alltså tofflor, vi ska ändå till Strandbryggan. Brown ones. Jag tog den här toppen. Jag vet liksom inte om jag tycker att det är lite too much. Så får vi. Och så tar jag min bruna väska. Alltså, bruna tjejen. Det ser ut som att jag ska på safari till. Och så de brillorna. Let's go. Alltså, det är knas. Det är ju Stockholms maraton idag. Det är därför också. Varenda taxitur som jag har tagit, som egentligen kostar 100 spänn, kostar nu typ 450, så att det är ju kaos i trafiken. Så hur ska jag komma över till Strandbryggan genom det här, menar ni? We're here in sunny, sunny Stockholm. At Strandbryggan. With some beautiful, beautiful ladies keeping us company. No, sorry, you have a drink. Oh, okay. It's very fresh, like if the day after is very nice drinking it. Jag tror att det blir ganska stelt precis. Jag tror att det här jag berättade om innan, att de inte betalade, att det precis kom upp till bordet. Jag blir så jävla obekväm. Är det engelska? Ja. Nej, det var inget god. Alltså hör du Chloe nu när hon vet, eller att de har sagt att de ska ta notan? Hon bara, ska ta en iskaffe? Och så jag bara, hon bara, ska vi dra ner lite Baileys också? Har ni saknat mig? För jag har saknat er. Malin har berättat hela historien och nu har de fucking tagit notan. Och sen hörde Chloe dem säga att de här tjejerna ser rika ut. Det är bara för att vi har solbrillor, och det är det enda vi har råd med. Hanna, take over. Hej, tjena. Alltså ljuset är otroligt. Vi är Strandbryggan. Jag har fortfarande inte gått hem, det stämmer. Jag bara,
ni, nu är det bara fake it till you make it. Förstår ni? Alltså, jag sa det till Chloe. Jag har inte hängt med Chloe. Alltså, Chloe är en av mina första vänner i Stockholm. Jag träffade henne när vi var i Australien. Och sen så har det bara blivit liksom i med att jag har haft en ganska stort fokus på mitt jobb liksom. Så det bara blev att vi, jag var kanske inte hänger så mycket som man hade velat gjort liksom. Nej, så att alltså det är så jävla kul att hon har varit med ikväll. Och, eller idag. Och det känns så kul att vi liksom ska hänga hela kvällen. Och då när jag sa det till Chloe, jag bara, alltså jag känner att alltså, nu går vi ut om singelkväll. Alltså, för hon sa det också, hon bara, du är så rolig. För igår efter jag hade dragit hem så typ blev det lite trevligare. Och då skrev Chloe och jag bara, nej alltså, jag är hemma. Jag har gått och lagt mig. Hon bara, kom ändå. Och då pratade vi om det att så här, det här händer ju bara för att jag inte har något tålamod. Så fort jag känner så här, nu händer inget, jag får inga kickar, då går jag hem. Jag sitter och plåstrar mina fötter, som, alltså det är köttsår från mina klackar. Ja, i alla fall, så det ska bli askul att ha en utekväll med Chloe i och med att vi båda är singlar, vi är taggade typ. Så det blir askul, jag är spänd. Det känns som att det kommer hända kul grejer ikväll, förstår ni? Vi ska ut nu. Vi ska sing oss night. Kan du berätta varför vi sitter här? Vi singlar. Vi var brusade igår. Ja, det jag ska säga. Det var vi. Nu är vi på matsafari, alltså. Nu måste vi testa. Ja, men nu. Jag try. Alltså jag vill ha brödet, det ser jättegott ut. Nu har vi skojat bort den här dansen. Det här var exakt vad jag ville ha, ser du smöret? Alltså det är helt saltigt och oljigt.